alltså det är ju inte kul. Gjorde Jay detta också? Påade så här. Nej, det gjorde han inte. Ni sköt nu, det var bara tjena. Jag är Maja Gullstrand. Klämkäck och glad, höll jag på att säga. Nej. Det är ingen arbetsintervju. Nej, exakt. Och jag kan ibland känna själv när jag gör intervjuer att jag är så otroligt klämkäck. Och det är ju inte bara det jag är, utan jag behöver inte alltid köra den här arbetsintervjustilen, utan jag kan vara bara down to earth. Gött. Just nu, alltså det känns som att det är lite spretigt, men det har varit så genom hela egentligen genom hela livet ju. Så att det kan vara allt från att hålla på och göra lite barnyoga-musik till att spela in lite musik med Jay Smith, som ni har haft här i programmet tidigare. Och sen är det ju hela tiden löpande att jag gör ny musik. Det jag har minst av det är egentligen tid, kan man säga. Lite spelningar, företagsgig. Jag gör ofta sånt som jag tycker är kul nu för tiden. Till exempel att komma hit och spela med er. Ja, det tycker vi är så kul. Nu är jag ju lastgammal, jag får säga. Nej, men jag är 42. Så jag har hunnit med att göra ändå en hel del. Och jag visste redan när jag var superliten att jag ville hålla på och stå på scenen och sådär. Så det jag har gjort är ju allt från att ha bott och levt på en cirkus till att varit frilans, sångerska, artist, skådis i över 15 år. För tillfället så har jag liksom halvtid att jag frilansar, och sen halvtid så håller jag på med PR och marketing som jag är anställd då som. Och sen har jag ju fått stå på jättetrevliga, roliga scener runt om i Sverige och Europa och så. Allt möjligt. Väldigt, väldigt olika grejer, och jag har känt att det har varit en glädje att få vara den här kameleonten. Att ibland så kan jag stå på en jazzscen kanske och köra jazz, och nästa veckan efter så kanske jag är på en julshow och liksom spexar och kör lite humor och blandat liksom. Och sen veckan efter så kan jag spela med Jay Smith och köra lite country vibes så det genom åren har det varit väldigt blandat. Allt möjligt. Verkligen, allt möjligt. Det är en supersvår fråga, för att om man tänker sig inom musik och inom karriären, eller vad man ska säga. Vad är det största? Alltså det största är ju att jag har klämt ut 3 barn. Ja. Mina 3 döttrar, det är ju stort. Och sen så från början när jag var i 20-årsåldern, jag kan ju säga så här att man har gjort olika stora saker under så här periodvis. Men de som har satt djupast spår måste ju ändå vara när jag har fått vara med i Mello till exempel och fått sjunga där, och när jag fick komma in på den där skolan som var en tv-reality show som är för många, många år sedan. Vissa kommer fortfarande ihåg det, för att det var under 8 månaders tid som vi bodde i Skara och blev filmade. Och det hette då Fame Factory, och det var en skola där vi tävlade under varje vecka. Och så bodde vi där då i nästan ett år ju. Och sen efter det så fick jag släppa min första skiva och fick jättemycket serverat just för att jag tog den där chansen. Alltså jag gick på den där audition då som syntes på tv, eller vad man ska säga. Så att på det måste jag nog ändå säga att några av de största grejerna är väl Fame Factory och Mello och så. Alltså de här frågorna är svåra. De skulle ni förberett mig på nästan. Yeah. För att men det är väl om man tappar liksom ett namn på någon jättestor. Om jag får en intervjufråga. Om jag fått en intervjufråga och så typ, jag vet ju vem Elvis Presley är, men alltså om man har verkligen så här inte alls vetat vad de snackar om man försöker liksom följa med i snacket fast man inte alls vet vem de pratar om. Sådana grejer på scen har ju varit pinsamma. Jag vet ju en. Men alltså det var ju innan jag liksom, det var när jag var väldigt ung
och fastnar med min byxa i en liten spik på scenen. Och då spelade jag den här, den spelade jag då på scenen och fastnar med byxan i en spik så att byxorna, det är såna jätte liksom fladdriga byxor så de åker av, så jag liksom hoppar runt där och i trosan och får liksom fånga upp och svänga med byxorna framför. Det här finns eventuellt sparat på film någonstans, men det är ju ingenting som tur var på den tiden då, får man ju säga, i och med att jag är så pass gammal. Så på den tiden fanns det ju inte iPhones och så det är väl en människa som har den på någon sån här kassett från eller någon sån här VHS någonstans. Exakt. Inte VHS, men kanske en sån här ja, men ni vet när man klickar i de små, jag vet inte ens vad det heter, nej, men kassettband som man hade i videoapparater för liksom. Redan när jag var barn så började jag ju skriva, och jag har nästan alltid gjort så att jag skriver först en historia med en hel historia skriver jag, som handlar om ett ämne som betyder mycket för mig på något vis. Och sen efter det så brukar jag skriva melodier som jag tycker passar till historien. Och sen brukar jag sammanfläta det. Och just Rum började jag ju faktiskt skriva redan när jag liksom bara var 10 år gammal. Och vissa av mina texter kanske bara känns som lite banala och som lättsmält, så som jag brukar säga. Jag gillar serier som är tunga och liksom Tjernobyl och jobbiga. Och sen älskar jag också väldigt lättsmälta serier till exempel att titta på. Det beror på vilken känsla jag har inom mig. Så är det ju för de flesta. En Spotify-lista. Och lika så är det när jag skriver musik. Att ibland så kan jag verkligen känna för att liksom ha med ett flygelhorn och bara en puka, medan andra gånger så vill jag ha lite trallvänligt. Så att det har sett ungefär likadant ut, för att svara på frågan. Så har det sett ut ungefär likadant när jag gör musik. Om jag gör den själv. Men sen om jag tar med mig det och ska till exempel skriva tillsammans med Jay Smith och Jocke eller sådär. Då gör man ju ibland ut efter den som är alfahane, höll jag på att säga, men den som liksom är mest drivande i den låten. För ibland kan man ha väldigt stark känsla för att det här är min refräng. Den låten som jag skrev nu med Jocke och Jay, det skickar jag ofta på ett röstmemo. Det vet folk som skriver musik med mig. Att jag brukar först skicka in ett röstmemo bara kanske på en refräng. Och då är det inte den texten som det blir i slutändan. Men jag skriver in, alltså jag sjunger kanske in. Och jag vet inte, men det verkar nästan som att man är lite störd när man tittar på mina röstmemon i min telefon. För jag kanske har 700 stycken. Och då är kanske 400 av dem låtmelodier. Så man kan säga att min bästa vän när det kommer till att vara kreativ i musik, det är ju röstmemo på min iPhone. Och sen är det ju papper utspritt lite överallt. För jag älskar att skriva texterna, inte bara så här, knappa in det, utan old school då. För er ungdomar som är unga så är det ju när man har penna och papper. Det tycker jag är gött. Ja, men det är gött. Jag ser ju att du också kör det. Det är nice liksom. Jag har ju hört att Jay Smith har varit här och spridit rykten då om hur det egentligen var när vi startade vår musikaliska bana tillsammans. Och det var ju så att jag och Jay, vi spelade tillsammans redan när vi var kanske 8 år gamla eller sådär. Och jag fick fronta en hel del då. Nu brukar ju båda två få sitta och vara lead singers då, men då fick han stå lite och köra bak ibland när vi var med på tv och sånt. Det finns säkert klipp på det också när jag och Jay sjunger när vi är små barn. Vad var frågan igen? Vem var alfan i det? Ja, men det måste ju varit jag som var alfahonan då faktiskt när vi var barn. Han vågade ingenting annat. Det var först senare han tuffade till sig lite. Men han har alltid varit väldigt snäll. Men nu ser han lite hårdare ut med tatueringar och lite så här ruffigt med knivar och så. Men han är ju väldigt, väldigt god och snäll. Han ser bara mer hård ut på utsidan. Så jag tror att det var nog jag som är alfahonan när vi skriver musiken då. Men jag kan säga det att när vi skrev The End, den senaste då satt vi ju, jag vet inte hur många timmar och dagar med den texten. För att det är så med country music som är lite skillnad från popmusik kanske som jag har, eller visa eller vad det kan vara. Det är väldigt berättande med country, medans pop kan vara mer så här härliga textfraser som är sköna att sjunga på liksom. En bra
slingan bara. Medan country är något annat. Och det var jag jätteglad för att Jay lockade in mig i det sättet. För att jag har blivit inspirerad. Så nu kommande låtar märker jag att jag släpper inte igenom lika lätt de här kanske meningarna som jag inte tänkt över så mycket. Utan nu tänker jag över lite mer. Vilket det är på gott och ont. Det är faktiskt det är svårt. Man ska inte göra det för svårt heller. För känslan man har. Mm. Det är känslan trallala så får de bära det. Exakt! Ja. Exakt! Vilket citat. Jag tyckte det var fantastiskt. Alltså, jag fattar vad du menar. Ja, alltså. exakt så. Ja, vi ska ju köra en låt idag som är en av mina äldsta, alltså själva embryot till den här låten. Om jag inte upprepar mig nu, jag kan i alla fall berätta att när jag var 10 år gammal så satt jag och klinkade. Och det här är rätt roligt för att på den tiden så hade man ju då något som vi kallade för dubbeldäckare, alltså en kassettbandspelare med 2. Och då tog jag den plus en som hade bara en kassett och så spelade jag in med piano och så sjöng jag in min egen röst. Sen efter det så satte jag igång den samtidigt som jag spelade in på den andra kassettbandspelaren och sjöng tillsammans med mig själv. Så då fick jag liksom 2 stämmor. Och sen efter det så satte jag in, så jag höll på så att göra typ 3-stämmigt i alla fall. Och spelade in då på det här sättet med olika kassettband. Och embryo till Rum som vi ska spela idag, den är inspelad på det sättet. Så att den demon på det är ändå, alltså det är stabilt tycker jag. Att den demon från 1990 när jag var 10. Den är liksom, man kan känna att det är samma melodislinga på vissa delar och sen så det finns ett rum i ditt hjärta och vissa av stroferna, det är liksom originalet, det fanns med. Finns originalinspelningen? Den finns kvar, absolut. Och när jag släppte låten nu för något år sedan bara, det är en av mina senare singlar, då fick jag liksom mail från gamla, alltså jag tror med så här 2-3 kompisar som så här: jag kan fortfarande refrängen på den här delen och alltså tänk att du släppte den låten nu som vuxen och så, för att de har ju hört mig, för jag brukade spela den när jag var liten och även kanske när jag var 15 och så, kanske satt på högstadieskolan och så hade jag den här, det finns ett rum i det, alltså jag hade liksom den som min hitlåt då. Det är rätt roligt. Så att, men jag tyckte att den höll själva många delar av melodierna och sånt där, det höll. Så att jag gjorde om den där tillsammans med Jocke då. Med lite såklart touch av, inte 90-tal utan mer nutid kan man säga. Mm. Det ska bli riktigt gött faktiskt. Ja. Ja. Jag är så taggad. Ska vi köra det? Ja, det är klart. Ja. Ett rum i ditt hjärta, dit kunde du öppna för mig. För jag är inte nyckeln som leder dit in. Hur kan man älska en annan när man vet det är meningslöst? Nu flyger sommarens sista fjäril och du är kall när jag vill ha svar. Varför träffar jag dig var det en slump? Jag älskar ju dig, det är så dumt. Du har skrikit hela livet, men ingen hörde dina ord. Din rädsla för att kvävas när du omfamnar
ett rum i ditt hjärta. Men dit kunde du öppna för mig. Och jag behöver inte göra det ett svek. Vad fan vad det känns. Alltså det här var det läskigaste jag har gjort. Värre än den audition som jag gjorde en gång där jag skulle tvätta av mig smink i en typ timme när hon stod och filmade. Hur mycket Nej, men jag skulle stå så här och gråta samtidigt. Och det var de där Gallo, de som gjorde den Swady-filmen ni vet. Claudia Swady. Den humorfilmen, den svenska. Det var de jag gjorde, fast varje gång jag ser någonting som av dem jag så blir så här röd i hela huvudet. Den har dött. Jag kan göra den vitt och sen så kan jag göra lite guld ovanpå kanske. Ja, du målar också du. Vad sa du? Ja, du målar alltså, men snälla, nu snacka om prestationsångest. Jag kommer inte göra det så stort. Man behöver inte göra så stort. Nej, jag gör det inte så stort. Och vad är det för datum? 25 till första. Jag måste inte skriva hela namnet för jag skriver min autograf så som jag gör. Ja. Eller hur? Ja. Så var det för datum då? 25 till första. Men skriver man inte 20... Nej, förlåt. Jag tror att folk har gjort lite som de vill. Så ja, eller hur? Alltså... 25.01.23. Det är en trea. Du kan börja med 23 då som det är 23 01 25. Ja. Jag är 25. 25 är det då. Ja. Jag är före min tid. Yes. Jag är före min tid. Tack så mycket. Vad Tack. kul. Hej då Maja. Ha det gott. Hej då. Hej då. Superkul. Nej, det kändes ju...